tre. Jag har du satt igång? Ja. Tja. Jag heter Bosse. Jag har bott på ålderdomshem ganska länge. Det är himla ensamt faktiskt på många sätt och väldigt långtråkigt. Riktigt tråkigt faktiskt. Hej, jag heter Samir. Jag är 5 år. Jag har ingen mormor och morfar eller farmor och farfar. Jag gillar att spela spel. Men för det behöver man ju vara några stycken och jag är ganska ensam ibland. Ja, men sen så för ett tag sedan då flyttade de hemmet och la det nära där förskolan ligger. Och så nu är vi nära varandra. Det är himla kul att se ungarna leka. Och vi har gemensamma ytor där vi kan odla grejer och spela fotboll och sådär. Himla trevligt faktiskt. Ja, så mamma tycker att det här har blivit en tryggare plats för mitt barn. Och det är mycket roligare för honom att kunna ha gemenskap med flera människor.